unusual scenario there. Kareen, I have John Lennon top of mind just about every day, but I'm not looking around for him anywhere. Ja, lite svettigt här att förklara bort detta. Då kan man tycka, oj, är han så gammal, gaggig och senil Joe Biden att han inte har koll på någonting? Nej, så är det inte. Joe Biden har varit så här vir och trampat klaveret när han var 60 år, 50 år, 30 år, 20 år gammal. Han har alltid gjort såna här saker. Och vi kan väl ta fram ett par av mina favoritmoment här. Det här var ju nu, så hade han alltså glömt att hon hade dött. Men det finns också kanske ännu pinsamma tillfällen när han var, när Obama var president, Irlands premiärminister var på besök. Och då dödförklarade han istället premiärministerns mamma. Jobbigt. Ja, det här är jobbigt. Jag måste säga att jag ändå viss förståelse. Det här får man inte göra fel på. Men det kan ha hänt att undertecknaren någon gång har varit på väg att ta livet av någon. Men korrigerat sig också. Jag säger inte vem. Och jag kan ibland upptäcka att jag har lagt tandkrämen i mikrovågsugnen och såna här saker. Jag kan vara hur virrig som helst. Men jag sätter ju inte igång och anstiftar en attack mot regeringsbyggnaden som Trump gjorde. För det är så att Trump hade mycket bättre koll. Ja, han höll på att skapa en revolution och ville stötta den demokratiskt valda regeringen i USA. Betydligt värre. Men, så det här är både lite kul men ibland lite pinsamt. Och en av min favoritvilliga händelse med Joe Biden, det var när han blandade ihop sin syrra och sin mamma på supertisdagen. Ja, jag tycker, om mig, alltså det där blir ju bara lite roligt ju. Han får höga charmpoäng av mig. Och faktum är att i alla tre debatterna med Donald Trump så sopade han ju banan med Trump och var knivskarp i varje debatt. Det ska man se dem on other items. Do you hold Russia responsible for the rupture of the Nord Stream pipeline? Let's stick with this, okay? This is an important international issue. There's a lot of important international issues, but we're here to talk about America. Okay, thank you. Thank you. Mr. President.